var vi här igen. Det var dags för final 100 meter herrar T43, T44 i Paralympics. Först ut bana 2, kinesen Liu Shiming. Han kysser och pekar på sin landsflagga upp mot skyarna. Kanske hoppas om att få en bättre tid än i semifinalen. Till höger om honom har vi den unga brasilianen Alain Fonteles Cardoso Oliveira. Längs stilter i hitet, knähöga, han börjar stå utan block. Och här har vi honom, Mr. Paralympics, Bladerunner, Oscar Pistorius. Ja, vad tänker du nu, Oscar? Vinner inte det här så skjuter jag flygan. Ja, inte tummen upp på det är en hemsk tanke. Släpp den! Till höger om honom, den första amerikanen av tre. Den bitiga Richard Brown, tredje bäst tid i semifinalheatet. Hans bästa lopp för säsongen. Det är en som har övertygat, det är världsrekorden. Den lille, 140 cm långa Johnny Peacock. 1,40 i strumplästen Singularis. Ett världsrekord på 10,85. Ska han kunna axla det idag här på hemmaplan? Det är frågan. Till höger om honom har den andra sydafrikanen för kvällen, Anou Fourier, näst bäst tid i semifinalheatet på 11.25. Ja, det är väl den största utmanan till guldet skulle jag vilja gissa. Till höger om honom har vi den 17-åriga andra av tre USA-amerikaner, Blake Leeper. Hans första Paralympics, han ska vara väldigt glad över att han är i final, och det tror jag att han är också. Här har vi en publikfavorit. Veteranen, 48-årig, Jerome Singleton. Ja, det är pajasen på touren. Undrar om han bjuder på den där grimasen han gör, den han alltid är med i final också, den lilla spexan. Ja, där kommer den! Vad kul, och han märker att folk blir glada och han kör sin lilla dans fram och tillbaka som är väldigt karaktäristiskt för just honom. Då rör vi oss fram mot blocken. Undrar om alla har fått med motstånd historiskt, det brukar ju alltid vara så att han säger till de andra. Släpper ni inte förbi mig så att jag kommer först, då kanske det händer något hemskt. Då jag kommer hem, då kanske jag i sin sätter en inbrottsljus som skiter. Vi läser mina raderna där så fattar vi nog vad man då skulle göra. Så håller vi tummarna för fru Pistorius att allt går som vanligt. Där på start. Och där är de iväg! Och det är en kanonstart för Peacock, men vad i... Nej, Pistorius! Det är det ingen som har fått med mot. Det verkar bara vara kinesen som bryr sig. Nej, men vad fan, det är kuken också. Aj, och där är han. Nu börjar han nog inse vad han har gjort. Nu går upp för honom. Han berövade en oskyldig kvinna livet. Aj. Pistorius är stel ut, ursäkta mig. Han ser stel ut, Pistorius. Ja, nu har han insett. Aj, vad har jag gjort? Han blir glad ändå. Nu kommer det upp på storbildsskärmen att han har vunnit Peacock. Han har vunnit två gratisbiljetter till Nisse Hallbergs soloföreställning Jag är sjuk. Ja, om man vill gå och se den själv kan man gå in på nissehallberg.se och så ser man om man kan köpa i en stad nära sig. Ett gott slut, alla. Gör som Peacock. Gå och kolla på humor. Ja, hej! Jag är sjuk, nittehallberg.se.